Ja, då har vi fått hit pärlan så att säga. Ja, vad är då planen med den här, kan ju ni undra. Kunden som har bilen, problemet med den här är att den har stått ute i väldigt många år. Och anledningen till att det fortfarande ser ut som en bil är ju att det är en aluminiumkaross. Hade det varit en vanlig plåt så hade det inte varit så mycket kvar, om man säger så. Så att problemet med den är ju att bottenplattan är från en tidig PV, typ en 444, alltså den tidigaste. Och det är ju inte jättemycket kvar av den. Så att det är ju det vi ska börja med, att byta bottenplatta till en fräschare, från en fräschare PV helt enkelt då. Och det medför ju lite bekymmer, för att karossen är ju byggd alltså i delar på plattan. Och ja, att få loss det där utan att förstöra någonting av karossen är ju ett litet projekt för sig. För de har ju, som man säger, en stålram som går liksom som ett rörramsbygge, som karossen är liksom påbyggd. Alltså det här är liksom vikt runt och sådär och massa saker. Och när de byggde det här så hade de en speciell metod, så de hade ju inte bara aluminium mot stål, för det reagerar ju. De hade ju någon form av typ tyg och beläggning emellan då, som har försvunnit nu. Så att det som har hänt är att nu har ju stålet reagerat med aluminiumet, vilket inte är så bra. Så allting måste ju isär och göras om och förstärkas. För om man kollar här nära så är det ju liksom, det är tunt och det är skört överallt. Så det kommer vara väldigt mycket aluminiumarbete på detta, på den här bilen. Så att det kommer bli lite en utmaning. Men det finns ju bra gubbar som man kan fråga, som jag ska fråga om lite råd och tips innan jag börjar hugga i det. Men som sagt, det största problemet kommer vara att få bort allting utan att förstöra själva formen på den. Men det löser vi på något sätt när vi väl kommer dit. Sen är det ju då resten av grejerna. Vi får ju se vad som finns och inte finns, och det som finns, vad det är för skick, om man kan renovera det eller om man får tillverka nytt. Och det är ju ett väldigt, väldigt stort projekt är det ju. Och han som äger bilen har väl sagt att det är ingen panik på något sätt. Så vi behöver inte göra allt på en gång, utan vi börjar med att få att bottenplattan ska vara fin och fräsch och i ordning, och sen kan man ju ta nästa steg då kanske och fixa ordning karossen och lite sånt där då. Så att det här är inget projekt vi kommer börja med nu, utan vi kanske börjar med det om 1 år eller 2 år. Vi får se hur vi ligger till tidsmässigt. Och sen vill jag ju samla på mig så mycket information som möjligt om hur jag ska gå tillväga innan jag börjar riva i det. För det finns ju bara en sån här, så att man vill ju inte förstöra något.
kan se, vi kan få bort huven här så kan man. Det är skönt med aluminium för det väger inte så mycket. Men man ser ju här till exempel, de har ju aluminiumskal och sen har de förstärkt här med vanligt stål som de har skruvat ihop och sånt där. Allt sånt här måste ju isär för att har man inget emellan aluminium och vanligt så blir det ju, så reagerar det ju och till slut blir det bara som vitt pulver. Det vet ju alla som har typ en gammal om man typ säger en gammal Volkswagen eller en BMW eller någonting som har en länkarm i aluminium och så har de en vanlig skruv i helt enkelt eller bult, du ska försöka få loss den. Det går ju inte för de har liksom ärgat ihop så att säga. Så det här är superviktigt att det här blir rätt. Det kan man ju se här i motorrummet. Jag håller den istället så inte det händer något. Här ser man ju att det är en vanlig PV, en äldre då. Torpeden och frambenen här och framvagnen. Så det här är ju en vanlig PV. Även innerskärmen är ju från PV ser man här. Så att nej, det ska vi nog kunna få ihop. Så att ni får ju en första teaser kan man säga det. Som sagt, vi vet ju inte exakt när vi ska börja med den men jag hoppas det blir inom närmsta året i alla fall. Så att ja, det var allt för oss. Tack för att ni kollade.